Göteborgs hamn svarar för att vi behåller vattendjupet i farleden och hamnbassängerna. Så varje år vi kontrollerar hur djup är älven och sen vi planerar muddringar. Vi kontrollerar det årligen och ser att ungefär var 5:e år måste vi muddra för att vi behåller vattendjupet. Om vi muddrar inte, fartyg kan inte komma in. De måste ha en tillräcklig vattendjup för att komma in i farleden och hamnbassängerna. För närvarande vi ansvarar för att muddra mellan Bananpiren och söder om Foto, ungefär 14 kilometer. Denna år är speciellt för samtidigt som vi muddrar vi tar hand om förorenade massor i Arendalsviken. Där vi blandar med cement och andra komponenter för att kapsla in alla föroreningar. Och bygga en ny terminal. Arendal 2 är det största nya terminalbyggprojektet vi har sedan 70-talet. Ett område mellan befintliga Arendal och Älvsborgshamnen där det tidigare låg en småbåtshamn. Och ett område som lämpar sig väl att bygga ut och förbinder då gamla Arendal så att säga så, och Älvsborgshamnen. Ja, godsvolymerna ökar ju i världen och även godsvolymerna till Skandinavien ökar. Och även godsvolymerna till Göteborgs hamn ökar. Och då ser vi att vi behöver ha mer terminalyta för att handla de ökade godsvolymerna helt enkelt. Man undrar var är vi just nu? Vi ligger mellan Arendalshamnen och Älvsborgshamnen i norra sidan av Göteborg. Här tar vi emot muddermassor med prom. När muddermassor kommer till kajen, det nästa entreprenör tar hand om detta genom att blanda cement, muddermassor och andra komponenter. Sen den blandningen pumpas in i Arendalsviken där det härdas och kapslar in alla föroreningar. Vi har en samordnande roll och vi har även ansvaret för miljön och miljöpåverkan. Att vi följer kontrollprogrammen och inte släpper ut något förorenat i havet. När vi fyller ut med de stabiliserade surifierade muddermassorna så tränger vi undan det vatten som finns i utfyllnadsbassängen. Och det vattnet behöver vi då rena innan vi kan släppa det till havet. Och här finns då ett kylskåp där det tas ut prov, flödesproportionellt. Så det tas ut prov i förhållande till hur mycket vi pumpar ut vatten. Och de här vattenproven skickas då på analys en gång i veckan. Det vi har bakom oss här är det sista steget i vår rening. Och det består av ett sandfilter och ett aktivt kolfilter. Och med bindemedlen så vi kapslar in det både kemiskt och fysiskt så föroreningar sitter fast i de här massorna som vi sen kan bygga på och fylla ut med. Under själva muddringen så muddrar vi dem med en så kallad miljöskopa. Och den har som funktion att minimera grumlingen i vattnet. Och på så sätt så minimerar vi också spridningen av de föroreningarna som finns i de här muddermassorna. Det roliga med det här projektet är att vi kan nyttiggöra ett sediment. Och vi bygger med förorenade sediment som är ett avfall. Och vi kan, i den här skalan kan vi bygga med ett sådant avfall. Och jag känner mig mycket trygg med den här reningsprocessen som vi har. Att vi släpper ut ett vatten som är helt acceptabel för organismerna i havet.